Ja, och här stannar vi så vid Jon och Ella Sötter här och ja, sommarfestivalen och Jonna kvart är till laglåder här och sommarfestivalen 2019. Så är ju för MES som är förra einaste och föjdaste ungdomsmedel. Och min laglåder är samskipa allt tillför som kommer ut och hemma sin jocken. Vi tar mindre reportager och samröver och filmsbrott som jag ska sörja för att allt kommer ut till tøyna och att folk gör det som det skulle. Så är det han som sitter vid pushen hända festivalen. Kvart, alltså du nämnde att det kanske förra föjdaste och einaste ungdomsportaler, alltså färdig så bara efter till unga skärnan och kvart är det liksom ända mal vi MES akkurat, MES.fo som kanske är mest känt. Så nu har vi ett portalen som är en eller goer mil kan man säga. Men det är inte akkurat till ungdomen och målblocken till MES är 15-25 och vi vill inte ha det gamla när till att det gränjas inte. Det är inte fräckt och inte provocerande och det är till ungdom primärt. Och ja, vi drar vi är kändliga vid färra festivaler, vi är ett tillstök, vi omalla och köpa för campingen och är frisk och glad och rena om på ungdomen i färgen. Ja, nu har det varit till alla festivalerna i år, hvis jag minns rätt, och kvart är så fram till alla när MES nu festivalerna är lite nu? Så vi får fram i servera ställen här som tänder. Och ja, vi till rätt vi var alla festivalerna och vi som är Roskilde och Ötjalagon. Och vi vet alla sörja för att ungdomen har något hit efter, har en ungdomsportal. Ja, som nämnda så är det ungdomar som får som man säger hör vi komma fram här och sommarfestivalen och samband med MES och vi har haft en camping på och det är så en annan med år som tog sig till campingen. Kan jag kan campingen ut på? Det var två lej som skulle kappa som har kornöron. Här är två partner. Och det handlar ju om att för ene så han sa inte. Och här är en kapp vid vattnet i. Och så skulle han gänka över till partnern. Han säger att vi riktade möter honom en speklig hånden och skulle guida han så kommer över till tån. Och han hade en kapp på hötten. Och så var det att den som bara fyllde vattnet och i kappen som han hade i hötten och det var det. Är det tulliga campingar som mest stullas efter att göra till festivaler och annat tullukt? Ha? Ja, alltså det är så att det görs en eka campingar. Det hade en gestranja camping här av Götesand och nu är det hända campingen som kanske synd mer och skilti, men till det så att campingar till damer göra till festivalerna. Ja, vi gör allt så stort lut. Allt för att få ungdom att underhålla så. Men gav ett nu vi framhållen tilltagen och en gav festival. Jo, tack för det. Lycka med det.